Allie, yeah. Boop down. Allie, boop down. Yeah, yeah. Today, guys, I'm gonna show you how to get the galaxy skin. Det är sådana hjortar sånt. Säkert. The secret Iron Man skin. Okej, jag har faktiskt taggat för att kyrkligen. Let's go. Hade inte bangat om jag hade kunnat landa rätt bra. Bara got up some loot. And get the fuck out. Så du lådan där eller? Nej, du är på väg. Jag tar lådan här nu. Då är det ingenting mer uppåt man då. Ja, jag fick ju snipe, ha? Måste ta oss i all loot om bara kan typ. Ja, verkligen. Jag har ingen... Jag har en pickadoll bara. Wow. Nej, jag var så nära på att sno en ny shotgun. Bom, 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 bom. Du. Alltså, jag kan inte släppa den, det är så stort. Ja, en mini. Vilket man får med loot också. Ja, jag har 50 shield. Ja, så vi är en gittish, eller? Vänta, jag behöver loot, man. Jag tror det är några loops här faktiskt. Det kan vara också sånt. Som är alltså återfiltret. Andra laget. Jag har många minus. Ja, du har ju redan såg jag nu. Ja, jag är full här. Du är full? Jag är full. Var sticker vi någonstans då? Vi drar raka vägen hit. Folk landar ju här typ så alltid. Jag tror det alltså. Let's go. Tar vi trä på vägen. Jag har Portal Rift för 1000. Ja, men vi behöver ändå material. Skitsam. Kör. Vad är du då? Kommer bakom dig. Vad tror du? Folk blir en dusty va? Tror du? Ja, antingen det eller salt. Alltså. Folk under oss precis här nere. Ska vi ta dem? Vad är det? Han springer själv. First shot accuracy. Har du en... Scar har jag. Ja, jag har en burst. Jag ser folk, jag ser folk. Jag hade ju sniper, varför glömde jag det? Upp till vänster med, han pikar mot dig. Headshot han, one shot. Han laggar ju som fasiken ju. Han är one shot, alltså jag tog 8. Han är ingen chill alltså. Akta från höger med nu. Ja, han var dålig. Sniper. Och han tittar på mig. Han står och tittar på mig helt normalt. Boom! Nej, oh, jag missade, tror jag missade. Han hade ju ingen loot den här killen. Inte han heller typ. Lite grann kanske. Vi har massa drops här nu. Skjut för mig. Jag vet inte vad han tror han gör. Nej. Hej då. Min double barrel mannen. Alltså skoj. Vad håller de på med? Double barrel, let's go. En till. Va? Vad är han? Jag vet inte. Jag hörde någon som steppade alltså. Han är under här. Kolla här. Ja, jag trodde det, men jag vågade inte riktigt chansen alltså. Jag har den. Vill du ha den, shoppen? Jag har en. Det är folk här med. Ja, men det är en helvning. Här också. Ja, det är du som väntar. Så vi måste vara först för att få kills alltså. Ja, det är ju det. Folk kommer där vi sprang. Ja, jag har en jämte mig alltså. De är många här alltså. Jag tror de kommer från salt alltså. Nej, jag kommer dö. Nej, gör det inte. Kom, lever du? Ja, än så länge. Men det är nära nu. Jag är på väg. Ja, han är bra på att bygga nu. Ja, det är bara att bygga in dig. Jag ser han.
Han hoppar ner. Jag vet inte om han är precis under dig. Jo, någonstans här omkring. Ja, jag har försökt snipa. Jag försöker heala nu bara. Jag prickar en med två stycken. Jäklar vad du träffar han. Han är 120 på. Det är den som skjuter, det är inte skit. Han är nära toan du var på. Han sticker ju. Där fick jag. Det är en kvar här. Han var shot. Är han uppe eller? Ja. Är han död eller? Planering. Nej. Det är en till sniper här nu. Jag vet inte vad han blir av. Inte jag heller. Det är så han dog där. En till nere. Shit, vad ser du folk ens? Han är på dust igen också. Snyggt. Hur många kills har du? Jag har fem nu. Vad fan händer jag liksom? Jag har två här också. Ja, alltså det är fett med kill där borta vi kom. Ja, men det finns jump här borta. Jag vill ha han här. Vad drog han? Han hamnade ner någonstans. Nej, jag missade skottet. Det är lite skönt. Jag taggar dig. Hallå Ninja. Är det slurp här? Komma, komma, komma. Nej, jag sticker nu. Men de är ju här för fan. Det är ju värsta kriget här. På andra sidan? Ja, så här vi var. Alltså alla kommer från stan. Alla är dusty. What? Vad är du? Ja, oh, där nere. En till hoppjärn. Vi är slurp där sen om du... Det har vi inte tid nu. Nej, låt oss. Nej, du ser, nu är det helt tomt här. Nej, nej. Det är det verkligen inte. Det är inte en människa. Jo, mer mot Salty. Bort mot Salty. Jag har Lars här. En Lars här. Jag drar mig uppåt. Här är det folk där. Jäklar. Ja, det var det. En till locka. Snyggt. Samma här. Okej, han håller på att döda mig. Nej, jag är på honom, jag är på honom. Han kom igenom, jag är död. Oh, jag blev det. Bygg in dig, bygg in oss, bygg in oss. Oh. Jag bygger in mig bara. Jag är 9 HP. Ska jag störa mig på den här som skjuter rocket alltså? Jag vet, jag ska pusha en halv, tänkte jag. Jag måste bara få honom till hit. Hur går det? Det går fint, jag ska. Oh my god, dude. Nice, bro. Aldrig till många rejärer, eller? En till locka. En till locka. Oh, här är vi. Jag fick alla båda. Nice, nice, nice. Jag har 10 kills, om du är finishan. En till uppe. 11 kills. Nej, så var det någon som snodde han. 3 kvar. Vad hände mitt sätt? Tänk på stormen. Mm. Ja, det kommer det. Alltså, jag räcker på det. Snipes till lux, jag bara. Jag har 11. Jag har också 11. Eller vad säger jag? 8 menar jag. Fuskar dem. Var? Borta vid 300. Mot tilten. Ja, en flyger. Ja. Alltså, alla springer mot dem nu. Ja. Han är kvar, sista man tror jag, den sista. Nej, så blir en någon som skjuter ner den jäveln.
Jag kommer aldrig hinna in i stormen. Jo, det är. Lata där fan. Där dog jag. Vad gör han? Hon skjuter bara, man vet ju inte. Han gick ju runt berget, där någonstans där du är nu, fast mot mig typ. Han är här nere. Ja, ah, nice. Ser du då? Nej, du, men jag är död. Boom. Nice. Sån kiss, bro. Nice. Och jag hade 8, så 20 kills i alla fall.